Hej Martina och Hans, idag är vi tillbaka med en ny video. Idag ska vi prata om relationer och partnerskap och kärlek i födelsekartan. Ett väldigt spännande och intressant ämne, så missa inte detta. Vi ses strax. Så idag ska vi fördjupa oss i ämnet kärlek och partnerskap i astrologi och i födelsekartan. Det här är ju såklart ett väldigt spännande ämne. Relationer är ett stort och hett ämne som också många människor har frågor om. Och vi vill också säga det att inom astrologi så kan man titta på kärlek, relationer på väldigt många olika sätt. Vi kommer ta upp en sak eller ett par saker man kan titta på idag. Det finns fler saker att titta på, och som med allt annat så är det jätteviktigt att man tittar på helheten i kartan för att få ihop som en helhet eller som en berättelse. Så ofta så kan det vara svårt om man bara kanske tittar på vissa delar för att få hela bilden. Men vi ska titta på några olika saker som vi tycker är otroligt värdefullt när det gäller att se mönster och teman som gäller just relationer och partnerskap i våra liv. Och det är ju så att när vi tittar på detta så tittar vi just på teman, mönster. Så det är egentligen så med allt inom astrologi att det handlar väldigt mycket om teman och mönster snarare än att exakt det här kommer hända eller så här måste det vara. Det finns inget svart eller vitt på det sättet, men däremot så kan vi få otroligt värdefull information genom att titta på vissa delar i kartan kopplat med det här ämnet. Vi vill också säga det först att när det gäller kärlek inom astrologi så finns det såklart hur mycket information som helst där ute, och det här är någonting som man har jobbat med ända sedan astrologin skapades, som man har också tittat utifrån olika perspektiv och så vidare. Och vi vill passa på att bryta eller kanske ta bort en liten myt som finns inom astrologi, och det är just att vissa zodiaktecken passar ihop och vissa passar inte ihop. För det kan vara så till viss del. Självklart kan det vara så att man matchar mer energimässigt med vissa tecken. Men det är viktigt att veta att oavsett vad du har för tecken, om det är lufttecken, eldtecken eller vatten eller jord, oavsett vad du och din partner har, så går det alltid att hitta styrkor och svagheter i alla typer av relationer. Och det är ju också så att när man för länge sedan började jobba med astrologi så tittade man väldigt mycket på den astrologiska biten när man skulle sammanställa eller föra ihop människor till ett äktenskap. Och på den tiden när det här startade så tittade man ju på det här med relationer på ett väldigt annorlunda sätt än vad man gör idag. Man tittade mycket på den praktiska biten, man tittade på hur kan vi få ihop två människor som ska leva ihop rent praktiskt. Man kanske har ett äktenskap, man har den här med ekonomi, barn. Så man försökte hitta två personer som matchade praktiskt väldigt bra så att man skulle ha ett långt, tryggt och stabilt äktenskap. Och det kanske många som vill ha idag också, men idag så tittar vi på så många olika saker. Många av er som följer oss kanske är insatt i det här med tvillingsjälar, själsrelationer, karmiska relationer eller olika typer av lite djupare relationer. Och då är det så viktigt att veta det att när vi tittar på lite djupare, mer själsliga relationer i födelsekartan så kommer vi ofta se att det finns ganska mycket utmaningar i våran karta i förhållande till våran partner och så vidare. Det kommer finnas tension, det kommer finnas, vad heter det på svenska, spänningar, det kommer finnas utmaningar. Sen kan det också finnas jättefina aspekter och det kan finnas mycket som binder ihop er, men det kommer finnas utmaningar. Så om det är så att du är lite insatt i det här och tittar på dig och din partners födelsekarta och det finns mycket utmanande aspekter och så vidare, så få inte panik för det, utan det handlar bara om olika typer av relationer. Vissa kanske har en relation där det är mer Pluto-energi. Vissa kanske har en partner där man upplever mycket Neptunus-energi och så vidare. Så att det här är väldigt spännande ämne. Så det var lite om det. Ja, då ska vi sitta lite på de här olika delarna i kartan som man kan använda och faktiskt sitta på. Och först ska jag bara ta ett djupt andetag. Vi hade en klient för några veckor sedan som upplevde i den här uppsägningsprocessen just nu att det var som att det finns dåligt med luft eller att det kan nästan vara svårt att andas. Och det här är faktiskt någonting som jag har känt av de sista veckorna jättemycket. Att det känns som att jag nästan är
anfall eller som att det är lite svårt att andas, så jag hoppas att ni har lite överseende med det. Men som sagt, vi ska titta på det här nu. Vi kommer också ta upp två exempelkartor där vi visar lite mer praktiskt också kring hur du kan gå in och förstå och tolka det här i din karta eller andras kartor. Vi vill också passa på att säga att vi nu den 14 juni drar igång vår astrologiutbildning med certifiering. Här kommer bli en otroligt spännande utbildning för dig som verkligen vill lära dig mer om astrologi, sätta ihop alla delar till en helhet, lära dig mer om alla hus, tecken, aspekter och hur du skapar en berättelse av en födelsekarta och verkligen hitta själva essensen. Så du lär dig att tolka kartor på ett professionellt sätt som du sedan kan använda privat eller om du faktiskt vill ha med i ditt jobb också. Så det finns information under videon. Ja, då ska vi titta på den första delen som man kan titta på i en födelsekarta när det gäller relationer. Det är sjunde huset. Sjunde huset, det ligger ju mitt emot vårt första hus. Så det innebär att första huset handlar väldigt mycket om den vi är, alltså våran personlighet, vår approach i livet och så vidare. Och mitt emot så ligger sjunde huset. Och det första man kan titta på här är tecknet. Så vilket tecken ligger det sjunde huset i? Och det tecknet visar mycket vilken typ av energi eller egenskaper som du söker hos en partner. Sjunde huset är också kopplat med andra typer av relationer, men vi fokuserar just idag på just det här med kanske partnerskap eller lite mer intima relationer. Så man tittar först på sjunde huset och tecknet. Så om vi tittar exempelvis på, eller vi kan vänta lite med exempelkartan så kommer vi in på det strax. Men man tittar på tecknet för att se vilka egenskaper man dras till, och ibland kan det vara så att man aktivt söker efter de här egenskaperna. Ibland kan det vara så att vi kanske dras till det här omedvetet, så det kanske inte är så någonting vi har reflekterat över. Man tittar också på om det finns några planeter i sjunde huset. Planeter väger alltid väldigt tungt, så när vi har planeter i sjunde huset så innebär det att den energin kopplat med den planeten är någonting vi med stor sannolikhet kommer att stöta på i våra relationer. Så planeter är på ett sätt en ganska förutbestämd energi, så när vi har planeter någonstans så visar det att vi i princip till 100% kommer dra in den här energin på något sätt i vårt liv. Sen kan den energin se ut på olika sätt. Vi kan dra in en lägre energi av den här planeten. Vi kan dra in en högre energi av den här planeten. Och ofta så får vi möta lite mer den lägre energin först innan vi kanske utvecklas och går in och attraherar in den högre energin lite mer. Och slutligen så kan vi också titta på den styrande planeten av tecknet för sjunde huset. Det här är lite mer avancerat, men vissa av er kanske har hört talas om det här. Det kallas för rulership på engelska. Och när man gör då att man tittar på planeten som styr tecknet för sjunde huset, för att få mer information om vad det är man söker hos en partner. Och ni kommer se också när vi går in på de här olika kartexemplen som vi ska göra. Yes. Jag ska bara säga det innan dess att när jag själv med min egen karta insåg vilka utmaningar jag haft i sjunde huset, så förstår jag varför mina relationer har sett ut som de har gjort. Så att det är en otroligt stor lärprocess att kunna tolka sin egen karta och också tolka andras kartor. Så att för mig har det varit en så här, herregud, jag är inte liksom så dålig i det här med relationer som jag kanske har trott på grund av att jag behövde lära mig olika saker. Och vi har olika energi, och det verkar också som så vi har olika lärprocesser vi har tagit med oss från tidigare liv, och det är därför får vi våra de här kartorna för att vi ska lösa våra utmaningar. Som det är som att lägga ett pussel. Så det har betytt enormt mycket för mig att förstå min egen karta och kunna gå vidare. Och sen också det här med tvillingsjälar. Vi är ju tvillingsjälar, och många tvillingsjälar har ju när de börjar träffas väldigt dysfunktionellt i olika typer av laddningar som kommer upp. Och det betyder inte att ni inte passar ihop, utan det betyder bara ibland så är det de dysfunktionella delarna i kartan man behöver läka för att få den här balansen. För tvillingsjälar, egentligen för alla personer, men just tvillingsjälar kan det vara till det extrema.
så att folk tror att det är något fel på relationen. Men en tvillingsjälsrelation är ofta uppbyggd på det här sättet. Så det är bra att veta, ni som är tvillingsjälar och tycker om det här funkar inte, det stämmer inte. Ge det lite tid så kommer det bli väldigt, väldigt bra. Mm. Och också kanske andra typer av, alltså starka själsliga relationer överlag. Ja. Det kan ju finnas relationer som är ganska likt tvillingsjälar, ja, just där det finns väldigt mycket att läka helt enkelt. Ja. Yes, vi börjar med kartexempel nummer ett här, och det är för Annika. Och Annika då, hon, om ni tittar här på det sjunde huset, så är det tvillingarnas tecken. Och vad det här indikerar, det betyder inte alltid att det är så, men vad det kan indikera på är att Annika söker en partner där hon kan kommunicera mycket med. Så det ska vara att hon kan prata fritt om olika saker. Det kan vara så att Annika har haft tidigare problem med att det har inte funnits kommunikation, kanske relationer hon har varit i tidigare. Och nu är det så att för att det här ska blomma ut fullt ut så behöver hon gå in och känna att jag kan kommunicera, prata om precis vad som helst. Så det är någonting som är väldigt viktigt. Sen kan man se också att det finns en planet där, och det är planeten Venus. Och Venus kan indikera att Annika söker en person, det ska vara passion, kärlek, men också att det ska finnas någon typ av trygghet ekonomisk. Så för Annika skulle det säkert vara så att hon hittar en person där det inte är så att de måste slåss för brödfödan varje dag tillsammans, utan att Annika känner att det här finns en trygghet, där en partner kan stå vid sidan och vet att det här kommer att ordna sig, så att inte hon måste fixa allt själv, utan det verkligen är en partner som tar henne på största allvar, och de kan bygga upp sin framtid då tillsammans med en ekonomisk trygghet, så att Annika kan få uttryck för sina talanger då inom kommunikation, som kan vara i relationen men också inom andra områden. Sen ska vi titta också på the rulership, eller styrande planeten som vi kallar det på svenska. Och det är Merkurius. Och Merkurius är som sagt det här med kommunikation. Och den ligger uppe i det åttonde huset, och det är i kräftan. Och när kräftan och det åttonde huset är tillsammans så är det ett stort djup, det är intuition, det är känslor, det är mycket det här bygga hem, så att bygga någonting med en partner. Det kan också vara att det är saker som är sexualitet, och det kan vara med okända saker, så att man verkligen tittar på det här okända. Och då är det så att för Annika här, det är väldigt, väldigt viktigt i den här situationen. Man kan aldrig säga exakt, för alla människor är olika. Det finns ju folk som har ganska lika kartor som ändå är olika. Men om man ska ge råd här till Annika, så är det så att hitta en partner som du verkligen kan gå in och kommunicera fritt om det här djupa, kanske om sexualitet, kanske det här med liksom vad du har för problematik med det från livet för övrigt, vad för någonting inom dig du brinner för, vad vill du säga, vad vill hjärtat säga, uttrycka dina känslor, att verkligen, verkligen säga allting som du kanske inte har sagt tidigare i livet, utan du har lagt locket på. Att våga leva ditt uttryck med den här personen. Så att för Annika är det så, när hon hittar rätt person, då kommer hon fullständigt explodera i sitt liv, för att då kan hon ju öppna upp den här krutdurken som finns med allt det här som har lagt locket på. Så att det ser väldigt, väldigt lovande ut för Annika. Däremot kan det ha varit så, om det har varit locket på alla de här grejerna. Och det här är en person som vi känner till, så vi vet lite hennes utmaningar.
locket på, när man öppnar upp det här locket och det kommer ut den här energin, så har hon så mycket potential. Hon har redan gjort fantastiska saker, men hon har så mycket potential inom relationsbiten med passion, men också med den andliga biten, för att uttryck för det här djupa som hon har i sitt åttonhus. Och det är också hennes födelsetecken där. Precis, och det är också någonting ni kommer märka sen om ni studerar astrologi lite grann, att ofta när vi ser någonting i kartan, de sakerna som är viktiga, de kommer återkomma flera gånger, så att det skapar ofta ett ganska starkt återkommande tema. Det är också det man tittar lite på kanske när man tittar just på olika indikationer för relationer eller olika talanger eller gåvor, den saker ofta återkommer. Så precis som han sa, solen ligger också där i kräftan i åttonde huset, så det förstärker ju också det här att den här biten är väldigt viktig för henne just med hem och familj, känna sig trygg, men också att kunna ha den här djupa intimiteten kanske med någon och verkligen dela saker på ett djupt plan, så att det stärker ju upp det. Jag ska lägga till en sak som jag kom på när det, i åttonde huset, och det är det här också, det att det är gemensamma resurser, och det är som en partner, då så är det ju så att då kan de bygga upp gemensamma resurser. Ibland tror man måste bygga allt själv och jag måste ha pengar, men man kanske har haft en bakgrund med föräldrar där det aldrig har varit möjligt. Det skulle kunna vara så att man kan träffa en person då som har i alla fall en ordnad ekonomi och kanske har resurser. Så när de kommer tillsammans så har de gemensamma resurser, de verkligen kan bygga upp sitt liv relationsmässigt. Men det skulle kunna också vara jobbmässigt. Vi vet att den här personen brinner väldigt mycket för att få ut sin andlighet i ett större perspektiv. Mm. Yes. Precis, och det var Annika. Nu ska vi gå vidare till nästa kartexempel, och det gäller Sandra. Och om ni tittar på Sandras karta så har hon ascendenten i kräftan, första huset, och sjunde huset har vi stenbocken. Så vad kan man säga om det här lite till att börja med? Jo, att Sandra med stor sannolikhet söker en partner som är väldigt trygg, stabil, jordad. Hon söker en partner som har de här jordegenskaperna, ett jordelement. Det kanske är en partner som är ganska praktiskt lagd eller som verkligen får saker att hända, som är bra på att ta tag i och verkligen verkställa saker. Lite traditionellt sett är stenbocken också kopplat med arbete och jobb, så det kanske är så att Sandra också söker en partner där hon faktiskt kan jobba med den här personen, att man kan bygga och skapa någonting tillsammans. Och som ni ser så ligger planeten Neptunus här. Och det är så att överlag kan man säga att alla planeter som ligger väldigt nära ascendenten, descendenten, IC eller MC, angles heter det på engelska. Alla planeter som ligger nära de här punkterna blir ofta lite förstärkta, så de är väldigt viktiga att titta på. Så på samma sätt som det är viktigt att titta på om vi har planeter på eller nära våran AC, så är det också viktigt att titta på om vi har en planet på eller nära våran descendent, alltså DC som det kallas förkortning. För att när du har en planet väldigt nära din descendent så kommer den vara starkare. Den kommer bli en väldigt stark planet. Den kommer också visa väldigt mycket hur du ser och uppfattar omvärlden och också vad du drar till dig relationsmässigt. Så om vi tittar i det här fallet så ser vi att planeten Neptunus ligger här. Neptunus är ju planeten för drömmar, andlighet, kreativitet, artisteri. Så det är ju en ganska så en drömmande planet kan man säga. Och det vi kan säga i det är att Sandra kanske söker en partner som hon kan dela den här andliga upplevelsen med. Hon kanske söker en andlig partner. Hon kanske söker en partner som hon kan verkligen uppleva sina drömmar med eller skapa mycket kreativa saker med. Och det kan också vara så att hon söker en partner som är väldigt artistisk. Så det här kan ju se ut på väldigt många olika sätt. Det finns ju väldigt många olika saker inom varje planetspektrum så att säga.
Och som vi var inne lite på, det är ganska vanligt ofta att man kanske först i livet, man kanske kommer ut i livet, man kanske tar studenten och så kanske man träffar någon partner. Ganska vanligt så är det att man träffar då en partner med den lite lägre energin av den här planeten i början nu. Och det är för att man ofta ska lära sig att bemästra den energin. Och sen kan man gå in mer och möta partners kanske med den här energin på ett högre plan. Så ur den lite lägre energin så skulle det kunna vara så att Sandra kanske träffar en partner som är mycket i Neptunus lägre energier. Kanske väldigt flyktig, kanske håller på med droger eller alkohol eller flyr bort från vardagen och gör ingenting. Eller kanske någon som har väldigt tung eller mörk energi, för att Neptunus är också planeten för energi på det sättet. Mm. Men om vi tittar på lite mer högre planet så kanske det är så att Sandra faktiskt träffar en partner som är hennes själsfrände eller tvillingsjäl eller en väldigt andlig och djup partner som hon verkligen kan dela sina andliga intressen med. En annan sak som också är lite intressant just med planeter i sjunde huset, det är att många gånger så kan de planeterna visa vad vi på något sätt projicerar på andra personer och som vi inte riktigt kanske ser i oss själva. Det är en energi som vi ofta kanske har lagt lite utanför oss själva och som vi behöver återintegrera i oss själva. Så det skulle kunna vara så att den här personen exempelvis ser andra personer som väldigt andliga, eller hon kanske ser att andra har mycket potential men hon kanske har svårt att se det här i sig själv. Så då behöver hon ta in och inse att den här andligheten och den här kraften finns i henne själv, och när hon gör det så kan hon också träffa partner också mer utifrån den här lite högre energin. Vi tittar på den styrande planeten för stenbocken, och det är Saturnus. Och Saturnus ligger strax under där i skytten i sjätte huset. Så vad kan vi säga mer då? Jo, som sagt, Sandra vill ha en partner som är jordad, kanske har det här andliga, men också en partner som faktiskt tycker om kanske att resa eller upptäcka saker. Skytten är ju ett tecken som handlar mycket om att utforska, upptäcka, se sig omkring. Det händer saker, det är ett eldtecken. Så det kanske finns ett behov eller en längtan efter att träffa en partner som verkligen vill göra saker, som är ganska aktiv rent fysiskt och som tycker om att hitta på nya saker i vardagen. Och sjätte huset är ju starkt kopplat just med det här med vardag, rutiner. Det är också kopplat med hälsa och service. Så kanske att Sandra vill ha en person som hon faktiskt kan jobba ihop med i vardagen. Eller att man delar intresse för hälsa eller service och så vidare. Så det man gör helt enkelt i allt det här är att man tittar på sjunde huset, planeter, och sen tittar man på den styrande planeten med tecken och hus för att få en liten grundläggande idé om vad en person kanske söker eller behöver i en partner. Sen kan man lägga till saker, man kan titta på aspekter, det har vi inte gått in på nu. Det kan såklart finnas flera planeter i de här tecknena, vilket gör att man får ta in det i beräkningen också. Och sen att man tittar på helheten såklart i den här konstellationen. Men det är någonting man kan börja och titta på. Så titta gärna på din egen karta, utforska det här. Och som sagt, känner ni att ni är intresserade av att verkligen fördjupa er i astrologi, så hoppas vi att ni hoppar på vår utbildning. Det är så spännande det här. Verkligen. Och ja, ta gärna en liten titt i informationsfältet. Vi har lite extra erbjudande. Vi har just nu ett erbjudande också på en astrologisk vägledning för barn. Så är du intresserad, så ta en titt. Yes. Det var allt vi hade för idag. Nu önskar vi er en helt magisk dag. Hej då!